Nu räcker. Jag fåglar sjunga och marken börjar att gunga. Eller vad säger du? Oj, inte det en sommarlåt? Jag har tagit ton med tillfällig G's. G's? Ah, det är tonart det går in på. Nej. G. Nej, men alltså det var en ordvits på G's. Ja, jag förstod det. Jag försökte vända på det. Vi tar om det där. Nej, det tycker jag. Vi kör sådär. Nej. Jo, oh, okej. Okay. Ja. Ja, du får sjunga en gång till. Det var en soundtest. Vad heter det? Välkomna till L'Amour podcast avsnitt... vad är det? 44. 44. Vi hade en liten utflykt senast. Men nu är vi tillbaka i känd rutin och standard. Det vill säga jag, David Holm, och mitt emot mig sitter... Viktor Slimvik. Yes. Ja, du var på dop. Förra, på dop, förra veckan, eller förra gången, förra avsnittet när vi gästade teatern. En klassisk, så att säga, dubbelbokning skulle man kunna säga. Men jag lyssnade i efterhand, jag tyckte att det verkar ha varit en trevlig tillställning. Ja, det blev en fullmatad kulturtimme med nästan uteslutande prat hela tiden. Även om Robin Forrest DJade liksom runden bortanför oss så blev det mycket prat. Jag hoppas ni som har lyssnat uppskattar det också. Vi tycker det är kul om inte annat att komma ut och träffa er, en del som lyssnar, och träffa lite nya kulturbesökare eller kulturkonsumenter kan man säga. Ja, det kan man säga. Trevliga människor i alla fall. Men du, vi tog aldrig upp det. Dop, vad heter det på engelska? Det kan ju inte vara name giving ceremony. Jaha, namngivningsceremoni. Nej, jag vet inte, men det kan ju... Men det heter väl inte baptation. Dop i alla fall? Baptation? Nej, men baptize blir det väl? Ah. Jean de Baptiste, Johannes Döparen. Ah, ja, du tänkte så. Nej, att förglömma med Johannes Stöparen. Nej, eller långfärdsspringaren, löpare. Precis. Jag tycker att vi redan håller på att schabbla bort det här. Som vi sa initialt så ska vi spela 8 stycken riktigt nya feta tracks helt enkelt och prata lite kring det. Köra lite soundbites, eller vad ska man säga? Vi brukar göra det. Vi hoppar in lite låtar, spela lite, diskutera lite om trender, mixning, lite kanske hårdvara, lite allmän clubbing, vad vi gillar att lyssna på. Så hoppas vi att ni som lyssnar också fastnar för lite av det vi spelar. Så finns det även en playlist på Spotify. Ja, som man kan följa med alla podcast. Precis, där allting från podden läggs upp egentligen. Va? Ja, som finns tillgängligt på Spotify i alla fall. Ibland spelar vi ju låtar från er, lyssnare. Så kallade demos, eller tips, förslag, promos. Ja, känd från precis saker som har, vad heter det, skickats till labeln fysiskt eller digitalt. Eller kommande grejer från labeln också. Analogt. Men, ja, det är ju fysiskt. Ja, precis. Vi lyssnar på den här låten lite, tycker jag, som går i bakgrunden. Ja, började du om på den här låten? Känns som den... Ja, jag vill ha den som matta, men jag vill även att vi ska hinna in lite och prata. Ja, snyggt. Ja. We'll be right back.
once you're into music, there's no way out. Vad djupt! Ja, du, låten heter Depth. Depth, säger man. Med så, Nat Wendell. Det här är ju... ja, men det är djupt. Men det, vad tycker du annars då? Ja, det var djupt. Fint. Expertkommentar. Fint. Ja, men det är standard. Men sånt här gillar jag väldigt mycket. Det är, ni som har varit med ett tag, kanske det här kommer inte som någon nyhet. Men det är habila grooves med fina trummor egentligen. Och som så många gånger förr, en London-producent som har relocatat till Berlin där han är verksam. Det som skiljer den här från många andra, det är att han har hål i näsan, en ring har jag sett på bilder. Oh. Det är inte så vanligt längre. Är det en old school hål i näsan eller en modern? Nej, den här... nej, det är ingen pärla utan det är en old school, en klassisk silverring. I näsflärg, alltså på sidan? I borren, det är ingen liksom sån här lite mer hårdrockig extrem utan en traditionell. En traditionell kanske, vad ska jag säga, 89-93. Mm. Kan man säga att den pikar där? Eller är det senare? Ja, kanske... 92 kanske. Ja, men 89 till 93. Det är 92 ganska... Det är ju liksom på något sätt axeln. Ja, det, när man kunde se på folk att de lyssnade på rave. Ja, men han är, verkar vara lite till åren gångna. Det är en... han har spelat sedan 98, stod det. Har varit lite resident på olika ställen i London framförallt. Och spelar mycket house och garage och broken beat. Men det här, han har börjat producera på senare... tid. Den här är släppt på Courtesy of Balance, som jag har spelat lite från förr. Så det är så jag har halkat in på det. Relativt nysläppt, kom i den här veckan. Det är väl relativt? Ja, nytt. Det är relativt. Den kom igår tror jag, eller i fredags. Jag vet inte riktigt. Men den är med på en samling som heter Courtesy of Balance nummer 10, som man kan titta på. Det är en trippelvinyl med väldigt mycket i samma stil som det här. Djup och väldigt, vad ska jag säga... Det som händer i mitten är ganska mycket krisp, det är ganska mycket harmoni, men själva groove ligger högt och lågt. Ja, nice. Det får lite så här en varm, fin bar, dricka lager öl på höstvinter. Ja, den skulle man ju kunna dricka lager på vår sommar också. Men, ja, lite för djup för det. Då skulle det vara stråkar för att bli mer vår sommar. Lite så här Strings of Life, att det får lov att bli lite epic. Sådär. Mm. Den fokus låg ju på de basfrekvenserna. Kick och basgång spelade otroligt fint ihop där. Så det är väl mina referenser vad som gäller vilken typ av öl och säsong. Jag pekar på skivan. Jag tänkte att vi kan ha den i bakgrunden. Ja, lite. Jag kan trycka på play. Ja. Vi har... en liten Technics 1200 mellan oss. Det är en fin spelare. Du som har spelat skivor länge. Och många frågar ju liksom så här, 1200 och 1210. Vad är det som gäller egentligen då? Ja, det är väl... personligen så tycker jag nog 1210. Den som är lite gråsvart är finare. Men jag har en 1200, den silvriga varianten. Men det finns väl en 1210 som är silvrig också. Jag vet faktiskt inte riktigt vad som skiljer själva siffrorna åt där. Den har ju kommit i olika, alltså MK1 och 2 och 3 och 4 och 5 förnyas. Men i princip så är det ju samma funktioner från början. Vilken är det som har en reset-knapp? Eller det är väl ingen större som du säger? Det är väl ingen, om du skulle göra en snabb rundown, vad är det som är, vilken är det man ska ha? Spelar ingen roll? Eller? Nej, en som fungerar. Ja. Bra nål som inte... Som min har kläggat igen. Troligtvis är det någon pelion som har återigen det med öl. Spilt öl, kanske juice är bra på kladda också. Det går inte att justera höjdled i hela tonhuvud. Eller tonarmen. Hela
Det paketet ska man kunna justera upp och ner, men det liksom går inte, den sitter fast. Så det låter ju som det låter. Ja, men det låter relativt bra tycker jag oftast. Ja, det blir den som man... du har med dig ganska mycket ut och sådär. Ja, det blir den inställning man använder minst. Vi har ju nya nålar, i och för sig det har jag sagt det var ganska många program sedan, men senast jag köpte nya nålar var nog 10 år sedan, så det här kommer ju vara nytt ett par år till. Hur ofta byter man nål då? Om man ska vara liksom helt normal i konsumtion. Jag hörde nog det där att de... Kan det vara 6 månader? Det låter ju ganska kort. Ja. Men bra tumregel är väl att byta när man tycker att det låter lite svajigt. Ja. Men jag kan ju vara ganska brutal mot mina nålar eftersom jag spelar experimentellt ibland och lägger på så här sandpapper och frysta pizzor och sånt och spelar. Kanske inte just med de här nålarna, med andra nålar. Och jag tycker de håller bra ändå. Har du spelat frysta pizzor? Mm. Vad var det för typ då? Var det en... Ja, det var en Dr. Oetker. Alltså det var inte en Big One eller en sån här Big One pizza? Nej, jag tror de är väl lite för stora. Då måste man ju justera pickuppen höjdled eftersom de är så tjocka också. Ja, så det är där du kniper egentligen. Att det får bli en Dr. Oetker. Ja. Ingen Billus eller? Billus? Ja, de är ju mer eller mindre rektangulära. Ja. Nej, det har jag nog inte testat. Kanske om man kavlar ut dem lite. Ja, det känns... Jag tycker att du gjorde rätt som att spela en Dr. Oetker. Ja, men jag kan spela in. Det var väl det tanken. Hur låter det? Men återkommer. Konceptuellt? Ja. Typiskt L'Amour podcast att man spelar en låt som heter Kärlek. Det hör ju liksom ihop, L'Amour. Men det här är Kärlek från Göteborg. Ja, jag tyckte man hör ju att en svensk språkig sampling som viskar lite. Vad säger du om Kärlek? Kärlek. Ja, det är nog ingen samples, det är en original, original sång. Det är låten heter Kärlek och det är Camilla på Kärleksviskningen. Mm. Och artisten är ju DJ Lilly, släpp på Bror Records, där av Göteborg. Jag vet inte om DJ Lilly också är från Göteborg, antar det. Känner du till DJ Lilly eller Bror? Nej, jag känner inte igen någonting av det egentligen. Jag tyckte det lät bra. Vi börjar komma med det. Det är ju egentligen ett problem för poddens framtida varande att vi började som ganska bistra, liksom stod i varsin ringhörna och jabbade lite med olika typer av musik. Men mer och mer så tycker jag att vi börjar anpassa oss till varandra. Och det här, jag tyckte det var bra. Ja. Om jag ska vara lite sådär, som om det skulle vara precis i min smak, så jag behöver lite mer percussion tror jag. Någonting som etablerar eller tar bort det här liksom mest raka groovet. Men det var snyggt med liksom själva, vad ska jag säga, de här små syntljuden, bara pipen, det som funkar som en lead, och även vokalen som behandlades lite som en sampling. Det var därför jag slarvigt sa sampling, men det är ju givetvis som du säger, det är väl en nyinspelad vokal, men man kanske inte traditionell vers och refräng.
Nej, så det är väl lite även om den här, det fanns ju viss likhet med din första låt. Det är väl lite så här, i början av podden när vi väljer vilka låtar vi ska spela. Vi börjar lite safe så där, vi kör bra habila. Sen så tar vi ut svängarna och jag kommer med en liksom afro breakbeat och slim smala skiva du då, riktigt. Så vi börjar start och mål på samma plats och sen så tar vi två varsina varv i motsolsriktning runt podcastbanan. Jo, men lite så brukar det vara, att man tänker lite dynamik och ja, visst är det så. Ja. Den finns i shoppen i alla fall, L'Amour-shoppen. Jag har tagit hem några ex via en engelsk distributör som de här ligger hos. Det var därför jag kanske inte har sett dem förr, för det är en ny distributör. Vilket katalognummer 05 ser 05, jag. De har vet du hur många de har släppt tidigare? Fyran, eller? Ja. Det finns ju någon som är så vild så att de börjar senare. Ja, men det är också, man kanske släpper lite digitalt och sen en vinyl som tar jättelång tid så att den liksom får vänta lite på sig. Mm. Så det där, jag släpper inte kontinuerligt efter katalognummer. Det skulle vara ganska svårt. Nej, det är, du brukar ju lägga till digg när det är L'Amour vin. Alltså jag har sett katalognumren, att du har en tilläggs liksom, katalognummer. Sådär. Digitalt, vin, vinyl och kassett är KZ. KZ? Och CD har också blivit några. KZ? Ja, är det liksom känd eller är det någonting du har hittat på själv? Jag tror det är ganska... Nej, CASS känner man. KS. Jag tror faktiskt att det var min kära vän Olo-ljud som satt KZ. Ja. Tyckte att det skulle vara så. Och det tyckte jag lät fint. KZ, fint. Ja, det är en kassett. Det är lite som CZ är också en klassisk tjeckisk liksom. Mm. KZ. Det är lite piano som börjar gå i bakgrunden. Mm-mm. Är det midi-piano eller är det... Nej. Kan det vara ett riktigt, riktigt samplat? Ja, eller jag vet inte. Jag är ganska... Ibland så... Vissa låtar försöker jag bli väldigt analytisk kring. Att jag känner så här, ja, men hur har de gjort det där? Men just... Och sen är det andra som jag bara fastnar för rent så här... Själva helhetsljud och groovet. Och det här är en sån låt som jag inte har... Jag har inte liksom dissekerat den på det sättet. Utan jag tycker det här är mer... Det är ett bra klubbigt sound som är... Ja, det är väl inte, jätte... Det är inte jättenytt så, men det är en ganska ny låt och jag tycker att den är snyggt producerad i all sin enkelhet. Är det en vinylripp vi lyssnar på? Du kör den på fil? Jag kör den på fil. Ja, men det låter som en vinylripp. Ja, det finns inte släppt på vinyl än, utan jag har köpt den från Bandcamp, hela EP:n. För den känns lite som... Den är tungt mastrad. Ja, verkligen tungt. För där kunde vissa vinyl, när de hade liksom maxat sönder spåren... För det låter lite distat. Ja, ja, den är väldigt bumpig. Men den är köpt på Labens, det är Bandcamp. Vi kan påa den innan. Det är senaste studion Barnhus. Matt Carmill. Ja. Det är inte hunnit lyssna in. Och låten heter Meg. Men vi lyssnar på den här ett tag. Tror vi kommer in i stora liksom breaket eller droppet här snart, va? Ursäkta mitt sakfel. Av gammal liksom progressive house rutin så säger jag, snart kommer vi in i stora breaket. Det var inget stort break i den här låten.
Den är bara choppad. Plockar bort lite kickar här och där. Den är väldigt klubbigt groove och väldigt den är överstyrd på ett charmigt houseigt sätt tycker jag. Tooligt. Ja. Ja, men ja. Det är tooligt. Men vad heter den? Melodi. Det är ju också något nytt så här tooligt, lite liksom hårdare, stompig house. Vad tror vi om det här? Har den framtid? Framtid, det här är ju... Så här lät det precis. Gammel gubben kom fram. Nej, lira filterdisco. Så här. Robert Verant, Honoa Clamaran och all, vad de hette. Ingen jätteutveckling. Men jag gillar ju då, så jag gillar det nu också. Men, ja... Jag vet. Nej, om det ska vara retro, ska det vara 100% retro eller ska det ha någon slags nutid också? Ja, det är ju en fråga man slänger ut. Ja, nej, men jag vet inte. Jag tycker att det, jag kan tänka mig att om vi är ju lite äldre som sagt. Om man går på en klubb idag som är, vad ska jag säga, några generationer, en generation yngre person, om man är 20-årsåldern till exempel, då kan jag tänka mig att man får ganska bra kick av det här. För att det är kanske ingenting man har konsumerat jättemycket. Alltså det är ju tryck i det, men det är inte tryck som... Det är inte det här intensiva, middiga high-tryck, utan det är... Det bara står på. Ja. Det är ju väldigt... Det är lite traditionellt klubbig musik, det vill säga... Rätt bastung och pumpig. Och stark. Ja. Det, ska jag ut och dansa, då är det är filterdisk och det, ja. Det går jag igång på. Ja. Så det här... Ja, men såklart det har plats för den här. Jag tänkte om jag skulle vara lite så snobbig först. Och... Ja. Men den är ju tolig som du säger. Den är ju inte kanske... Det är ingenting man lyssnar på tre gånger om i ett par hörlurar på det sättet. Men utan... den är ju... Jag tror DJ:n här är väldigt rolig eftersom den rullar på. Den är lekfull. Ja. Så nej, vi gör väl två tummar upp. Studio Barnhus, ännu en stor säljare från dem. Ja, men jag tror det. Hela EP:n är bra. Vad heter det? Tell Me Why heter den. Jag vet inte om de kommer på vinyl. Jag hoppas den släpptes i fredags, alltså 23 februari. Ja, men det mesta ja, det hoppas jag. För den kan du ta in så köper jag ett ex i alla fall. Ja då. Låten heter alltså Meg. Som alltså Griffin. Meg Griffin. Eller förkortningen för, vad ska jag säga? Megabyte. Ja, precis. Hur många meg finns det i den telefonen? Eller det kanske man inte slänger sig med. Jag kommer ihåg att jag hade en telefon som hade 64 meg minne. Det var en sån här Nokia, du vet den här banan på sidan. Har jag berättat om det någon gång? Det var första telefonen som de verkligen profilerade sig och marknadsförde sig. Att det här, den här kan man ha musik i. Det här var ju innan iPod och Sony Ericsson gjorde Walkman-telefonen. Det var Nokia, den hade full-size keyboard. Och så var det en display i mitten. Och så höll man den... De gjorde ju senare en utveckling av speltelefonen som heter Engage, som också var den här. Känner du igen det? Reklamen var att det stod en tjej som hade, vad jag minns i alla fall, en lite liksom kanske, vad ska jag säga, mer ja, men naturlig, lite kanske hippieton. Nej, det ska jag inte säga. Men hon hade en lite vildare frisyr och stod i en tunnelbana och hade hörlurar och verkligen, ja... Hon fick känsla där nere. Mm. Och då hade just hon 64 meg minne då. Yeah. Det, ja, det, är, det får ju plats med ett halvt album i halvdålig upplösning. Eller? Ja, men då var det ju så här att 96 kilobit, det fick ju... Det rasslade ju bra, lät som en diskmaskin i topparna, men det, ja, man hörde ju ändå. Nej, men det är väl egentligen det jag ville säga om Meg. Vi ska väl gå vidare egentligen om inte du har något. Nej, jag tänkte tillägga. Nej, det är väl det klassiska skämtet om att man haft ett gig. Jaha, ja, du tänker så. Ja. Om Meg. 100. Vad är det? 1024, 1028. Vad då för något? Ett gig. En gig? Ja. Ja, det är väl 1000 när man räknar så där. Mm. Rakt räknat liksom. Du, vi ska lyssna på något annat nytt här. Det är en hyllning till, nej hyllning, jo det kan man säga, till vädret. Det enda, en utav de trevliga sakerna med vädret som alla pratar om. Ja, man kan ju, det lär vi nästan sticka in att det är ju, det har ju varit, ja snöstorm är ju, det är ju rätta benämningen på vädret de senaste dagarna. Så.
nästan lite kallt här. Ja, det är, vi sitter och fryser i studion, så det kanske, om vi låter lite stela, så skyller vi på det. Men vi har varmt kaffe i muggarna. Ja, jag sitter i skräddarställning, ja. Jag har dragit upp fötterna från golvet. Snöreferensen, det är ju artisten till Throwing Snow. Kasta snö, eller snöboll. Borde det väl vara förkortning av? Ja, men det blir det väl. Snökastan, snöklunga. Snökastan. Det var vilt det här alltså. Ja, men det ska det ju vara. Det brukar, jag tycker om sånt där. Ja, lite house break it. House skulle jag väl inte säga ändå, eller? Eller house? Techno breakbeat är det väl mer? Ja, det är lite blandning av det, eller mycket. Vad vet vi om det här då? Vi vet inte mycket, men om artisterna inte är från Sverige, vad brukar de vara då? UK. UK. Uh-huh. Det slår ju aldrig fel. Men London. Det är där, de är inte... Liksom, ja, det blir, just när det blir så här stökigt och på det här sättet, då känns det London verkligen. Men det jag sitter och tänker på, det är, jag kan inte placera om det är en analog synt eller en digital. Så ibland låter modulationen lite som en sån där FM-synt, alltså ja. FM8 eller korg, vad heter den? Volka FM eller FM7 eller som en, jag tror... Nu låter det som en analog synt, men ja, ibland den går ner med den här modulationen. Nu när det låter liksom som en trumma mer, vad ska man säga? Får den lite plåtiga liksom metalliska tonen. Bra fråga. Jag tror man, om det är en analog synt, så tror man luras lite av resten av produktionen. Det är mycket produktion i den. Det är automatiserat och cuts, alltså, eller uppkuttade samples. Helt enkelt också. Ja. Det där går man in på någon annan podd, så har de säkert stenkoll. Eller podd. Andra producenter.
som har koll på vilka syntar som används till vissa ljud. Men jag har inte vi riktigt är lite mer generalister sådär. Vi, ja. Vi är två glada DJs som har ett brett teknikintresse och gillar ju inte att slänga saker och gillar ju reglage och styrmöjlighet i mångt och mycket. Men den här djupkunskapen i respektive kanske synt och den här vi är ju inte riktigt den här liksom manual pluggande crowden, utan nej, oftast våra gäster brukar ha bättre liksom detaljkunskaper. Ja, vi slänger oss och vi kastar upp lite luften för att se var det landar. Ja. Det här, en grej som jag riktigt nörde på som jag nästan blev lite förvånad själv, det är hög- och lågpassfilter på DJ-mixers. När jag har stått och dansat och så hör jag dem dra på mix eller filtret. Och jag hör till exempel traktorsfilter den är ganska vass så där och om man jämför med Pioneer-mixen. I och med att jag använder dem själv så himla mycket så hörde jag vilken mixer de hade på. Var det skillnad på, vad heter det, Pioneers respektive liksom generationers filter också? Nej, det tror jag nog inte. Det är ju just min, jag har ju 800-mixen som jag haft i många, många år och den känner jag en väldigt bra. För just för att den är lite mjukare. Den är ju, om man jämför med traktor. I traktor kan du ställa in vilken typ av filter du ska ha. Men by default så har den som är ganska vass skärning. Sådär. Så, vad heter de? Alan Heath brukar ju ofta många liksom, riktiga audiofiler. Hög, liksom, lovorda filterna. Mm. Den, eller själva EQ:n mer då, i och med att du har fyra band i den. Men jag själv har alltid gillat Pioneer. Så framförallt autofilter. Eller liksom filter. Inte hög- och lågpassfilter, utan filtereffekten. Filterfilter, det som går som du ställer på oscillerar upp och ner. Ja, som jag alltid gillar att ställa på 16 delar och så kanske man ger en, ja, men, inte vet jag, 50% eller någonting. Så att det blir ganska långsamt svajande, ja. Har jag alltid tyckt är väldigt bra. Den finns dock inte i, jag har tänkt att man skulle vilja ha en sån mjukvara bara och kunna ställa det likt så och emulera, men då måste man ju skriva det. Du skulle kunna liksom välja en bit. Den här biten vill jag ha den typen av modulation på filter. Mm. Det borde ju gå att göra ganska lätt. Annars får man spela in. Pioneer har ju en extern effektenhet. Den har väl den, kan jag tänka. Den som ser ut som en 2 dB. Ja, men du kan väl inte ställa den till exempel i ett filter i live. Det är så, alltså en mjukvara, och så bara adderar du den. Ja, mjukvara. Jo, men det kan du väl göra. Det är ju du är ju mästare på live. Jo, jag kan ju skriva det, men jag vill göra det snabbt. Ja, ja, ja. Jag vill bara kunna dra igång den så. Mm. Utan att göra det själv. Apropå åter till DJ-mixa. Jag och är ju delägare till den mixen jag använder mycket. Är ju DJM 2000, en liten udda. Den stora. Ja, den onödigt stora med någon form av display i mitten som DJ, vad heter han, Yoda gjorde en stor liksom pomp och ståt release av. Han som är VJ-DJ som körde, i och med att du kan mappa den där lite och köra delvis styrning av videos, tror jag. Kan du men göra är det inte att han använder MIDI bara? För att den skickar MIDI, det gör ju 800 också. På alla reglage skickar en MIDI, tror jag. Då är det så, säkert så. Du som gammal VJ har ju bättre koll än mig på det där. Men den är ju relativt underlig på grund av att low-pass, high-pass-filter börjar ju nere. Hur är det på 800 mixer? Då är ju, vad heter? Klockan 12 är den neutral. Precis. Och här är den alltså klockan 8. Då är den neutral. Och så filtrerar den ner först och sen upp? Nej, sen har du två knappar. Low-pass eller high-pass. Ja, så då måste du switcha om du ska. Ja. Men det är det som är så bra när klockan 12. Så kan du liksom snabbt filtrera ner och sen upp lite. High-pass, low-pass, klapp eller kyst som de brukar säga. Aha. Ja. Nej, men det gillar ju vi. Filter generellt. Ja, alltid. DJ, produktion, filtret som... hur man filtrerar som sätter standarden. Ja, men det är så man får saker att hända fast man inte håller på att bli Robert Wells. Liksom. Ja. Slippa hålla på att klättra i onödan. Släpp upp lite bara. Vet du vad vi ska? Vi har kommit till segmentet Dava presenterar förmodligen en classic. Jo. Och den här förra gången, jag har tänkt att köra en ganska liksom poppig låt nu. Vi pratade väl lite snabbt om afrikansk musik och jag kom in på Sydafrika. Så då tänkte jag faktiskt spela någonting från Sydafrika.
vi ska smyga igång den här. Den är väldigt fin. Kanske vissa som känner igen den. Black Coffee. Nej. Det är en gammal discolåt. Den här är alltid trevligt liksom. Funkar i alla sammanhang skulle jag säga. Sen har jag en liten story på det här sen. Hur jag hittar den här låten. Låter det bra hittills? Ja, den låter lite bekant. Jag äter lite banan här för att få lite värme. Men... 87. 5. Ah. Nära. Ja, missade filtret där. Jag gillar ju sådana här pads. Dabbad presenterar förmodligen en classic, och den här gången så var vi ju inte i 2005 där jag ofta brukar hamna, utan här var vi 85 istället. Och väldigt poppigt. Är du född 85? Nej. Nej. 84. Ja. Så du var med när den här släpptes? Ja, det vet jag. Ja, det kan man säga. Du kanske inte blev till, utan det här kanske formade dig som det är idag, fast du inte vet om det. Nej, det är Electric Light Orchestra som har formar mig mest skulle jag säga, liksom det är de tidiga minnena här, utan det här har kommit på senare år det här. Vad tycker du då? Var det bra eller? Ja, den fyller sin funktion. Den är ju väldigt tidstypisk och den är lite rolig. Den är ju glad. Ja, den är väldigt fin, väldigt glad. Sen att det är ju också väldigt lökigt. Jag har ju inget problem med Nej. Ost är bra. Men det var den första. Det vokala inslaget lät ju som någon som lite dagen efter. Jag vaknade upp och så just ja, det är en mick. Jag hade inspelat studiotid idag. Vad heter det? Men vad är det för någonting då? Om Alec Kaoli och Umoja. Låten heter Say You Love Me. Umoja är Alec Kaolis band som är, har jag läst på lite. Det är swahili för unity, alltså vad ska jag säga? Enighet egentligen. Sammanhållning eller enighet eller unity, är det inte det? Ungefär fritt översatt. Ja. Men är det en klassiker det här? Förmodligen skulle jag säga. Jag skulle säga att det är en disco-klassiker. Jag har inte hört den så mycket, och det har ändå umgått med Malin Hedman som är lite av en disco-konnoisseur och även generellt sett varit ganska öppen för disco. Jag tycker att den här är jättebra. Den här, jag har en viss...
Det finns ett visst romantiskt skimmer över den här låten också, för att den här hade jag, jag har ju förr, jag älskar ju de här Discover Weekly eller förslagen, och det är det bästa som har hänt musikkonsumtion i och med digitalisering tycker jag. Just algoritmen att man får ny och gammal liksom personliga tips utifrån vad man lyssnar på. Ofta så kan de ju hamna lite snett, men ibland så kan man hitta riktigt bra grejer. Jag kan vara lite slapp ibland att jag bara sätter på den där, de här listorna som genereras, och ibland glömma bort att spara grejer. Ja, det är klassiskt. Så den här har dök säkert upp i våras på en sån här lista. Och sen så har jag letat efter låten, men jag har ju googlat fel helt enkelt. Och sen så kom den igen på en sån här förslagslista. Ja, du kände på så att du har inte lyssnat tillräckligt. Det här borde vara någonting som du gillar väldigt mycket. Ja, eller att på något sätt har mätt att jag lyssnar men inte har den inom playlist. Då. Den borde bli smartare och smartare där. Och det där tror jag bara i början om vi ser. Att vi borde kunna egentligen gå in och tracka alla låtar. Varför skulle du inte kunna logga allt vi någonsin har lyssnat på? Ja, det är svårt med vinyl då. Nej, men på vilken plattform? Spotify eller Apple Music, att den loggar allt. Ja, men egentligen. Det vad vet du? Det kanske de gör. Ja, men det är bara att man inte kan nå den själv, utan den samlar ihop mest lyssnat på, och så får du ett axplock av de artisterna som snurrar mest. Mm. Ja, men det är klart att de loggar allt egentligen, men den databas, det är väl lite big data, och lägga ut den till användaren kanske inte är av yttersta vikt. Oftast är vinylna, det kan ju jag få tips att det låter som... Jag lyssnar på olika plattformar, eller att man har lyssnat på den mycket på vinyl. Ja, precis. Det här borde du gilla. Och ja, korrekt. Men jag har redan köpt den, men jag har inte lyssnat på Spotify. Du, jag har faktiskt gått så långt så att jag har nästan försöker lura Weekly. Lura. Den känns... om jag följer liksom mycket artister. Jag tycker jag konsumerar otroligt mängd musik. Så jag tänkte, det är lite svårt för Spotify att luska fram de här guldkornen. För då, jag borde redan ha hittat dem. Och såklart det finns nya guldkorn. Men vad är det, 50 låtar varje vecka? Varje vecka 50. Det blir ju kopiös mängd med musik. Och då kanske han liksom har plockat ur alla guldkornen redan. Att Slim, han har ju liksom redan lyssnat på det här. Och det här borde han lyssna på. Nej, det har han redan koll på. Och sådär. Men som för 2 veckor sedan lyssnade jag nästan bara en hel vecka på Kraut. Och vad var i Vital Weekly? Discover Weekly. Discover Weekly. Ja. Inte Vital, det är en hemsida. Nej, men då var det nästan bara Kraut. För Kraut har jag inte grottat ner mig så mycket. Jag liksom öppnar dörren och liksom börjar vänta lite på andra sidan. Dammsuga. Ja. Och då var Spotify snabb. Men nu slimmer Krautjakt. Och den här veckan har jag faktiskt hör häpna och lyssnat på mycket hiphop. Ja, du ser. Nu jag har inte kollat vad som kom i måndags. Säkert massa hiphop. Då kan man liksom styra att jag vill ha ny hiphop. Ja, då lyssnar man ju mycket på hiphop. Men går ju vi, våra axlar skiljer och så vidare. Jag har ju liksom fasat ut hiphopen, ja. Och jag är lite mer inne på liksom, elektronikan är ju alltid den röda tråden. Men även lite rock har jag börjat lyssna på. Jag ska inte säga rock. Men traditionell är det inte säkert, alltså Ramones tycker jag om och sånt där. Ja. Brukar jag lyssna på det från och till. Ja. Kanske klargör med hiphop så om någon känns lite orolig. Jag har lyssnat på Peter Soul podcasten, Mats Nileskär. Han är otroligt täcker ju allt från soul, R&B och många hiphop, och då liksom, ja, men det där var inte så dumt. Man får lite backstory och så har man gått in och lyssnat. Så det har inspirerat mig att få höra. Ja, en del är väldigt fladdriga som man bara vill snabbspola. Men det finns en hel del rätt intressanta producenter som på ytan har jag tyckt att det var ganska för mycket attityd och för lite känsla. Men när man får höra producenterna själva. Men produktionstekniskt så finns det väldigt mycket och hämta i hiphop också tycker jag, alltså rent inspirationsmässigt, ljudbildsmässigt, men det kommer ju att gå det där lite, vad heter det nu, det här är absolut ingen hiphop podcast men Jay Dilla är ju tycker precis, jag väldigt det var senaste avsnittet, grottan är ordentligt och har ju svårt att inte gilla hans produktioner, men alltså nyare liksom när man kommer till Seithoven och lite den här trap-grejen kan jag tycka känns som elektronika. Alltså om man har lyssnat mycket på elektronisk musik genom tid, då kan det kännas lite platt och plastigt från och till, ja, tycker jag. Så, välkommen till den här sidan.
gå några varv till innan. Ja, visst är det så. Å andra sidan kan inte vi rappa. Nej, inte bra. Nej, det är sant. Därför släpper vi inga såna här rapplåtar. Nej, men åter Discover, det där är ju faktiskt en av väldigt positivt. Jag kan ju spå på egentligen vad man skulle kunna göra i framtiden när brandbredden är helt fri och vad ska jag säga, kryptering mer, ännu mer säkert och batteritiden bättre i telefonen. Då skulle man kunna se ett hypotetiskt scenario där till exempel man kunde tillåta en tjänst som Shazam kontinuerligt fetcha allt man lyssnar på. Och sen dela med sig då, alltså lägga extensions i respektive program, Spotify, Apple Music och allting. Så allt man lyssnar på samlas i en databas och sen så, som Last FM var ju lite tänkt att vara så. Men det var ju lite före sin tid egentligen. Vad vet vi? Det kanske är så redan. Ja, det tror inte jag. Nej, inte jag heller. Du skulle märka på telefonens batteritid och bandbredden. Ja, min batteri är ju jämnt slut. Ja, men jag tror inte att det har med det att göra. Det är inte om, vad heter de? NSA eller vad heter de? I sådana fall ska jag liksom ha, det finns en speciell kvot fri bandbredd som inte belastas, som vi inte ser. Som en depå som bara landar på övervakning. Sådana konspirationer ska inte vi sjösätta i det här forumet har jag sagt. Nej, just det, för det har de ju redan koll på om vi har rätt. Ja. Man kan lätt bli tokig om man sitter så här. Vi ska lyssna på någonting som är ganska tokigt generellt. Det är oftare tokigt än normalt. Det har ju blivit lite utav catchphrasen för det här segmentet. Det är dags för slim smala skiva. Ja. Och ni som till nytillkomna lyssnare, ska vi göra en liten kort summering av det här. Det handlar helt enkelt om att Viktor, som är en han är ju väldigt van och duktig skivsamlare, köper ju hejvilt, oftast på ren spekulation. Och då får man också de här avkrokarna som är så vackert. Oftast lite kanske annorlunda och skiva. Och då spelar du upp någonting som du har tagit ur din skivhylla som du anser smalt. Ja, precis. För vad är smalt i dagens musikliv? Det kan ju vara konceptuellt ganska smalt. Eller genre som är smal. Eller en skiva som är fysiskt smal. Eller någonting som sticker ut. En lite liksom annorlunda kryddning i den vanliga linjära konsumtionen kanske. Vi drar en bumper som vi faktiskt har till där. Ska jag lämna våra mikrofoner uppe eller? Det hörs inte skivan riktigt, kanske får höja. Ja, utan att ha någon slags informationsbakgrund till det här så skulle man ju kunna säga, eller skulle man kunna tro att det är en noise-skiva av något slag. Och det är ju precis vad det är, men här, konceptet bakom här är lite annorlunda. Och där är skivan slut! Och då åkte den rätt in på centerlängden. Ja, det var nog inte riktigt meningen. Men det var 7-tummare som vi lyssnade på. Det var kort. Hits brukar vara det. Ja, just det. Och vi har spelat smala skivor från den här labeln förut. Svensk label Firework Edition. Informationen vad det är finns på skivan som David håller i. Du kan ju... Ja, ska jag börja? Vi börjar på framsidan. Då har du sett en egen etikett här på ytterslivet där du har skrivit med en guldpenna på en svart etikett. Noise har du kategoriserat. Ja, det skulle man väl kunna göra. 80-bages. 80-bages? Ja, det är New Immortality, svart skiva, vit text, alltså svart botten, vit text, en liten kungakrona, eller hur? Ja. Leif Elggren, står det så? Precis. Ja, Elg då med E. Precis. Leif Elggren. Side 1 lyssnar vi på nu. Engraving A. Side 2, Engraving B.
Recording in Stockholm november 27, 1991. This record was cut with a dry point needle and a record player. I was shouting out loud again and again the words I'm talking about if only could talk. Va? I'm talking about if I only could talk. The needle resting on the wax in my gentle hand has hopefully registered something on the vibration of my voice. Det är alltså Leif Elger som precis. Har han citat där det här. Ja. Och sen står det warning. This record might damage your record player. Play it at your own risk. Ankarström C. Ankarström. Det var väl han som... Pistolmannen. Ja, visst var det som det, va? Mördade kungen. Gurra, alltså. Var det inte så? Gurra, ja. Men det är en label som heter... Det är väl en split 7 där mellan Firework Edition och Ankarström. Ja, men du, ja. Det var lite speciellt. Så han har, nu citerar jag här. Man har alltså skrika och sen så har man kuttat den. Han har alltså handgraverat skivan. Och det kan man se om man tittar riktigt noga. Men det är otroligt skickligt för spåren ligger ganska tätt inpå. Så det är ju, den har troligtvis snurrat. Han har haft nålen på skivan och liksom graverat. Och samtidigt har han skrikit det där. Frasen om och igen. Ja. Men det är talking about if I only could talk. Konceptuellt. Ja, det är roligt om man släppt mycket konceptuellt. Men hur går det till då rent tekniskt för oss alltså, som inte är så bevandrade inom audioteknologi och cutting av vinylskivor? Man sitter alltså, han sitter och skriker i en vadå? Ja, en där man graverar skivor. Så istället för att skicka musik ner i nål så sitter han med en egen nål och ristar in på skivan. Som sen då har liksom tryckt som man har gjort en samma matris eller master skulle jag tro. Men det som är roligt med den här skivan, det finns en part 2, alltså en till vinylskiva av The New Immortality. Och det är det så roligt, så då har de spelat in den här skivan och tagit det ljudet och graverat på en ny skiva. Alltså en riktig ljudcutting. Jaha, så att då är det alltså en riktig, då har man inte hand, den är inte handgjord helt enkelt. Nej, men man har tagit ljudet från den här handgraverade. Ja. Det tycker jag är kul. Ja. Det är liksom som en kopia på kopian, fast en bra kopia. Ja, men typ som, vad kallar man det? Kallar man det litografi? Inom konst? Nu slänger jag med termer som jag inte bottnar i. Vad heter det? En tavla som man trycker. Är det inte så? Så bestämmer vi. Är det inte så, så där är det nu. Ja. Du vet, apropå vinylskivor och liksom musik i allmänhet, så... Du, ibland så kommer du med såna här tips och det tycker jag att fler borde ta tips av dig. För att det känns också som att vi har gjort det här ett tag nu, och vi, som jag nämnde tidigare. Jag kanske hamnar lite mer, kunna mötas någonstans. För du tipsar mig om en jättebra skiva som du sålde till mig. Som jag har lyssnat på jättemycket, som jag tycker är jättebra. Som du säger. Det här kommer nog du gilla. Vi kommer tyvärr lyssna på den på fil, för jag har lagt den vinnen på Café Vinne, där vi var och spelade Vinne i fredags lite, som en liten, som en liten workout sådär. Så då blev den kvar där, men det, som tur var så fanns den på YouTube, ganska nysläppt, bara 215 visningar, men jag kan säga att det här är värt mer än 215 visningar här. Det är Zodiac Childs, låten heter Basic Process. Ja, den här är ju så fin. Visst, det här måste också vara engelskt, eller hur? Du, jag har researchat jättelite, men det är breakbeat i alla fall. Mm. Men det så måste det gillar vara man breakbeat, vilket man borde göra när det är 2018, då kommer man älska den här låten. Jag flaggar upp den här rejält, för den tycker jag den är värd. Så häng med på den här ett tag. Veckans hit. We'll be right back.
The basic process of biology is one in which lower orders are always being superseded by higher orders. But the lower order can never figure out, or only very rarely figure out, what the higher order is that's taking over, and may see it as a terrible threat. Ju helt rätt. Det här är 2018 års bästa låt hittills. Ska vi... Ja, jag skulle nästan säga det. Ja. Jag kan sträcka mig. Jag kan hålla med dig där. Det är liksom jackpot. Det är så att säga alla rätt. Hörde du den där lilla kören som kommer in? Och så just det här att man kan aldrig gå fel med att ta någon gammal liksom professor som pratar om något tekniskt eller något kemiskt eller någonting, och så smetar man på reverb av bara fan. Det är ett sånt klassiskt grepp, men i rätt kostym så blir det ju precis så som liksom sån här big room ravig dansmusik som är så svängig på något sätt ska vara. Ja, den är ju, man skulle kunna jämföra den med en maträtt. En väldigt duktig kock har standard ingredienser, men han lagar till det så att det blir en otroligt fin smaksensation. Ha koll på sältan och surheten och allt sånt där som den gemene man bara... Ja, de äter ju maträtten. Det här var gott, säger han. Ja, det beror på. Och så har de liksom hela spektrat av smaker i sig. Med ljudmässigt då. Nej, det var... Snyggt. Jättebra. Jag är ju big fan av olika ljud och stora rum och sånt där. Så att den här på något sätt, det är kul när det kommer låta som sådana här som på något sätt skriver under min tes att man kan använda ganska mycket olika saker i en dansmusiklåt och ändå hålla ihop det på något sätt. Den börjar ju, man känner ändå igen sig på något sätt hur den börjar och slutar, tycker jag. Även att den slutar mycket ljusare än vad den börjar. Den bygger väldigt fint den där. Låten hette Basic Process med Zodiac Childs. Vad hette den, sa du? Zodiac Childs heter gruppen eller artisten. Släpp på Zodiac Wax. Och låten heter Basic Process från en EP med samma namn som är värd att kolla in. Trespårs EP. Den där tycker jag är liksom standout-tracken, men de andra två är också jättebra. En lite mer acid-aktig och en som är lite mer rak och djup, inte lika liksom big room artad. Ja, det är jag tog hem 2x av den. Du tog den första på stående fot nästan. Och jag har ett x kvar, men jag har inte lagt ut den i shoppen än. Liksom, jag står och funderar, ska jag behålla den själv? Eller ska jag sälja den? Den är ja, då den kanske är... vi ska battla en gång. Ja, DJ battle, och så står vi där med samma skivor. Nej, men den är ju, jag tycker den är jättebra. Jag hoppas att ni som lyssnar också gillar den. Alltså, men den har ju mycket klassiska koefficienter av traditionell bra dansmusik. Den är stor, det finns en tydlig hook. Alltså, det finns en suspens. Eller kan man säga suspens? Alltså, en spänning. Den bygger upp. Nej, men den har en liksom, den spänningssökande, den öppnar upp. Den är ganska episk. Jag kan tänka att man kan höra den på ganska mycket olika typer av större klubbar. Det är kanske ingenting man spelar på en bar eller en mindre klubb, men har man stått på ganska mycket bra techno så kan man spela den där. Eller bara rent effektsökeri också. Jag vet inte, jag har aldrig varit en drum and bass DJ så, men jag kan tänka mig att man kan peta in den mycket väl i ett sånt sätt också. Nej, det är bra. Tack för det tipset. Jag hoppas att ni andra också gillar den. Tracklisten hittar man i poddbeskrivningen. Man kan
expanderas. Så brukar det vara. Du, vi börjar nästan gå mot slutet. Vi har ju en jingle som är så här kommande grejer. Vi har inte riktigt hunnit beta av vad som har hänt sen senast heller. Men det har ju varit, vi hade ju livepodden där. Det blir fler livepoddar här mot vårkanten. Vi ska besöka lite olika typer av arrangemang lokalt i länet. Så håll utkik. Sen kommer vi tillbaka med lite gäster här. Nästa avsnitt blir ja, gäst. Ja, jag tror det. Nu var det länge sedan vi hade någon gäst i ett ordinarie avsnitt. Nu har vi fått spela bort lite av den här stocken av liksom nyinkommet också har vi fått i vägen. Och hoppas att vissa grejer följer smaken. Och vad händer tills nästa gång? Det ska jag berätta för dig. Kan jag få en jingle? Ja, det kan du. Men ja. Det kan vi lösa här. Ja, för nu är det information på gång här. Ja, den här veckan så har jag nämnt tidigare Robin Forrest releasefest fredagen 2 februari. Brynäs sista ordinarie hemmamatch på lördag. Blir det slutspel? Eller blir det ja, play-in? Eller så att nästa torsdag? Ja, play-in blir det garanterat. Men kanske start på bortaplan. Play-in, play-out. I like the way you work it. No diggity. Åttondelsfinal, säger jag det. Ja. Det är hur nice som helst. Motormännen, våra kära labelkamrater på Lamour, har en livespelning i huvudstaden Wurst på PSB onsdag den 7. Det var ett tag sedan de spelade live, så besök gärna det. Det blir bra. Yep. 9 mars Ostergaard, då kommer kassetten Dark Ambient. Det blir tungt. Samma kväll är det också femårsjubileum på Elite Hotels där det är blandade lokala artister som spelar. Bland annat jag och Malin spelar. Men är det öppet för allmänheten? Du, det ska jag låta. Jag passar den till Christian Stjernström. Nej, jag vet inte hur det är. Men det kan man googla kanske. Nej, men det är väl det. Och sen drar jag till Prag samma helg så jag missar den festen. Jag tänkte jag ska besöka den fantastiska skivbutiken Phono.cz. Och både köpa och kränga lite musik, tänkte jag. Det är en riktigt nice butik som har lite blandat mycket elektroniskt och dansmusik. Mm. Som lite svårt att hitta i Sverige. Man är lite egen. Får du hitta något bra. Hem. Sen kan jag tipsa om man vill höra bra liksom bakgrundshouse eller lite elektronika sound. Och även äta en god macka eller lunch. Så kan man bege sig till Studio Salt. Pusha ett lokalt café här. Ja, har du varit där? Det har jag varit där flera gånger. Ja, jag måste dit. Jag har hört mycket gott om det. Nu har de öppnat. Det är vän till podden, Rasmus och hans tjej Evelina som har öppnat café. Grymt. Bra. Ligger Atlasgatan. 25 stenkast från oss. Precis, man kan följa på Insta också där. Kolla lite menyer, öppettider och sådär. Jag ska även pusha för min vän Malins hojgig på fredag nu. Om man vill lyssna på After Hours Disco. Eller After Work Disco. Ja, ah, på Clarion. På Clarion, ja. Kan man göra. Ja, det händer lite smått. Ja, men det händer gott, lite smått. Det är liksom de här ströbargiggen. Gävle är ju vad Gävle är. Lite utav liksom en sommarstad. Det är så fint på sommaren i Gävle. Har du hört det om många städer? Det är så fint i sommaren i Gävle. Nej, men det, så ska jag inte säga. Det händer ju grejer. Men det kanske inte är februari och mars. Det kanske inte är den mest explosiva årstiden när det kommer till liksom, såna här frisläppta, verkligen liksom, klackande taket arrangemang. Jag vet inte. Nej, de ser man ju fram emot. Men man kan väl ta en liten vinterbläcka. Det kan man göra. Man kan, ja, men man kan höra av sig och man kan spela lite skivor och träffas på lite liksom, olika... Bara byta lite skivor. Och, det är skivmässa snart. Ja, det är april. Men, ja. Ja, det kan vi, att Lamour har en liten scen där. Mm. Ja, just det. Då har... Kraut und elektronische musik presenterar vi där med två liveartister. Men vi hinner återkomma till det. Absolut. Men det var lite kort om info i länet kommande veckor. Vi håller väl där egentligen. Avsluta med låt. Tacka för oss. Ta emot tips som vanligt. Jättegärna. Även demos. Det var länge sedan vi hade liksom ett så här fullsmäckat demo-avsnitt. Ja, det här, jag ska ärligt säga, vi har faktiskt fått in musik som jag tänkt spela. Men av olika anledningar har vi inte spelat dem. Så jag har lite att ta av. Ja, men det är bra. Av vänners musik och så. Vi kan flagga upp för Blissland-remixen som Avagram har gjort. Det finns på SoundCloud Free Download, va? Lenbergs låt Blissland har fått en riktigt fin re-rub av Avagram.
Mycket fin techno, big room eller warehouse techno, ja. Chauffräs, ja. Modernt snitt. Även Slim Vic har släppt en free download remix av Göteborgs elektronikerna. Precis. Nattrafik remix. Hållplats, ja. Låten Slim Vic Astro Dub. Det är dansant. Ja. Eller det är Astro Dub. Precis vad det låter som. Spacea bort mig själv i rytmerna. Astrodub, det är någonting som Tom Middleton skulle kunna slänga sig med. Precis. Alltså den termen. Jo, men man vet vad man förväntar sig. Det är stort alltså. Det är inte supertört eller? Nej, det är stort. Det är en delay-cykel som pågår där i 5 minuter. Som innan den kommer tillbaka till ruta 1 så har den vandrat runt några galaxer. Runt sin egen axel och 3 bakåtkullbrytare. Ungefär. Ja. Men den har adderat en länk på Lamours hemsida som heter Free Download. Om man är DJ och vill ha låtar på fil så finns det mycket gött att inhämta där. Även de här Because We Love Music compilation som har släppt några år. Så det är väl ett 100-tal låtar totalt som man kan hitta där. Bland annat Maneten, det vill säga David Holms egna grejer. Dongel inom parentes 3G, ja. Bland annat. Mm. Ja. Mm. Mm. Ja, den är lite vild, den är nästan astrodubb i den då. Ja. Ja, på sina håll. Astrodubb. Det är, jag hörde att du drog på sista låten, tror jag. Ja. Det är inte astrodubb, men däremot så är det otroligt fin musik från Åhus, södra Sverige. Släppt på Under molnet. Det är debutalbum från artisten AOS, eller AOS. Kanske man uttalar. Det mestadels är det ambient album, men några mer rytmiska. Jag tänkte den här låten får liksom, den får rulla ut, för jag gillar den väldigt mycket. Finns också på Lamour shoppen på vinyl alltså. Låten heter Jag eldar vass vid Kavrö. Det är så vackert. Vi tackar för oss på återhörande. Kul att ni lyssnar. Tillrop välkomnas. Följ Lamour på Instagram och Facebook. Lamour podcast på Facebookgrupp. Får ni sköta om er i snön. Tack. Ha det bra. Ni.